Hejsan! Hejsan YouTube! Kolla, det är så snyggt. Hästa här, för jag är på Svartling ridskola på Ritarstadion i Stockholm. Och jag ska rida hästa för första gången i min liv. Så jag hoppas inte jag trillar, för jag är lite idiot. Så det ska bli jätteroligt. Suleiman. Hejsan! Kolla! Jag är sånt hästpojke. Det är sånt sadel och hjälmet. Och nu ska jag gå och träffa min bästa kompisen Hästa. Hästa har gjort bajs. Det is poop. In English is poop. Pooping. Hejsan. I come in peace. I Suleiman. Tjena. Jag är din kompis. Vi är kompisar. Vi ska umgås och ha trevligt. Också vara socialt. Är ni tvillingar? Ni liknar. Jag har sett på filmer man ska göra så, så ska ni göra slicka på hand. Men jag vågar inte. Jag vågar inte hästa. Förlåt för jag inte vågar. Följ mig på Instagram. Subscribe to YouTube. För jag har sånt blå prick på Instagram. Wow. Varför gör du så, hästa? Stopp. Den är inte bra att äta. Den är dålig för tänderna. Din tandläkare kommer bli ledsen. Den är onyttig. Den är kolhydrat, hästa. Jag och hästar pratar med varandra så. Ja. Hur mår du? Jag mår bra. Den heter huvudspråk. Hur mår du? Hur var din dag? Du ser ledsen ut. Har du gjort slut med din flickvän kanske? Var är hon? Jag går till henne. Hallå? Du får inte vara kaxig på min kompis den hästa. Hästa? Har du varit taskig på min kompis än där? För jag ska inte acceptera att du är taskig på min kompis än. Vad? Vad leker du? Vem tror du att du är? Vad? Jag kommer från gatan. Jag kan gangster. Tupac kan jag göra. Vad ska du göra? I see you. Gangster jag, Godfather. Ja. Yeah. Jag har lärt mig, du måste markera dominans. Och du måste visa vem som bestämmer. Follow me, young padawan. Yes, hästa. Yes, den här är vår stadion. Vi ska take over the world. We are the world. We are the children, hästa. Who to make a greater world? You and me, hästa. Wow, är det roligt, hästa? Jag har sånt blå prick på Instagram, hästa, som säger att jag är kändis. Så alla tycker jag är jätterolig. Och alla skrattar jättemycket vad jag säger. Ja. Så kan du skratta, hästa? Man gör så. Ha, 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 ha. Kan du göra så? Ska kliva upp på den. Vänster ben går in i den. Okej. Okay. En hand där bak och en hand här framför så att du håller i dig. Och sen när du sätter dig, sätt dig jätteförsiktigt. Över med benet och andas. Hästa, vi är kompisar, så snälla skada inte mig. Hästa, nu börjar vi. Gå! Hästa, ska jag trycka in dem på han? På... Så, hästa, jag trycker på dig. Duktig hästa! Det finns ett Pokémon som heter Ponyta. Och den är häst-Pokémon. Som kastar eld.
Wow. Så han är sån. Ja, han är sån. Jag kan se det. Hur gör de på filmer när de hoppar på hästen och sen springer de tillsammans och räddar världen? Ska vi rädda världen? Men ja, hästar ska rädda världen tillsammans. För det finns onda människan som är ond. Och han heter Donald Trump. Och han är sånt ond. Evil. Han är sånt evil man. Så jag ska rida till Vita huset med hästar. Och så ska hästar göra attack. Så ska hästar sparka på honom. Och så ska jag hoppa så från hästen. Och så ska vi flyga. Och så ska vi slå Donald Trump. Och så har vi räddat världen. Ja, vad härligt. Wow. Hästar, vilken är din favoritmusik? Jag har en som heter Hej, miss fattig jura mörda. Million lovin' away at vissa annat hörna. Jag och hästar är nog klart. Och om ni vill se mig testa något annat på video, så kommentera och glöm inte att gilla videon. För om ni gillar videon, då vi blir kompisar. Hej då, från mig och mitt kompiset Hesta. Jag glömde säga tack så mycket igen till Svartling Ridskola och till mitt kameraman som heter Captain Riley. Han är jättesnäll och han har också YouTube, så gå och följ honom också. Nu tänker jag bli allra bäst och bygga upp en lag. Nu ska vi se kommersiannus quest. Nu ska det rinda då Pokémon. Vi ska fånga det. Du och jag hästar. Tillsammans vi en lag. Jag och du och jag Pokémon. Vi ska det fånga fler. Vi ska det fånga fler Pokémon. För du är mot Pokémon. Tillsammans. Ja? Wow. Hejsan, YouTube. Jag har två videor här. Klicka på dem. Också subscribe. För jag vill ni ska bli mina kompisar. Också jag vill ha er kompisar på Instagram. Där nere. Follow me. Hej då.